också. Ja, nej, men det är så att det sista tagningen här räcker ju. Så att det blir exakt 30 minuter igång. Så bara in i bilden. Exakt sådär. Släck alla utom den näst sista knappen av att du behöver ha just här. Så är det. Nej, vänta. Om du kan, kan du med. Så kan du släcka resten. Sucked the love song.
superbra. Tack. Jag tror att det räcker för det här. Jag tror att det räcker för det här. De två sista bara.